Hörrni, välkomna in till en ny video. Idag så hade jag tänkt att vi skulle göra en liten get ready with me. Så att vi ska göra den här naturliga sminkningen som är lite av en vardagssminkning. Vi gör lite heatless curls för att få till det här drömsvallet. Och sen så går vi även igenom lite frågor och svar. Vi går också igenom lite olika typer av foundations, massa olika favoriter hur man ska tänka när man sminkar sig. Så jag hoppas verkligen att ni kommer gilla den här videon. Så häng med. Nu har jag först börjat rulla upp mitt hår på heatless curls. Det här är ju en sån korv, ni vet, som man lägger ner så här och snurrar håret på. Men nu har jag lagt den runt huvudet istället. Och sen satt fast den bara med en hårsnodd här. Och det här är för ett enklare sätt att sova med det. Jag tycker att det blir mer bekvämt och det sitter uppe bättre. Och det här kan man göra med ett hårband eller med vilket typ av band som helst. Men väldigt smart med de här och man kan hitta väldigt billiga såna här korvar. Sen har jag lagt ett av mina favorit eye patches från Verso. De här är så jäkla grymma, så här snackar vi verkligen effekt. Här får man det här utslätande, dämpar svullnad. Så att de här är grym att lägga på morgonen. Och nu så ska vi som sagt lägga på lite smink och så ska vi svara på lite frågor. Och jag gillar att grunda med en primer eller en lite mer glowy produkt. Och de här två är riktiga favoriter. De här båda finns att beställa till Sverige också. Charlotte Tilbury, Flawless Filter. Den här är ju jättekänd. Ger ett lite blurrande resultat. Och den här ger lite liknande fast lite mer skimmer. Jag oftast till vardags använder jag något sånt här. Ska jag på fest kanske jag använder något som har ännu mer, att sminket sitter ännu bättre. Typ den här Grip från Milk till exempel. Så den här går jag bara på med. Kan jag göra en på varje sida får ni se. Här ser ni att den här blir lite mer liksom glowy och den här jämnar ut mer. Den här blir lite mer krämig, men båda är väldigt fin att grunda med hela ansiktet eller bara lägga på höga punkter. Och nu har jag faktiskt Kajas nya tan drops under här. Så att ja, de är fina. Jag la dem med pensel och lite grann i min kräm. Jag tror jag ska fortsätta lägga den i krämen för att jag har en tendens att se att den kanske skulle kunna bli fläckig när jag lägger den så här. Men vi får se. Nu ska jag gå in med foundation och jag har ju några favoriter. Ni som följer mig på Instagram vet att den här från It Cosmetic, deras CC Nude Glow, är en stor favorit. Ni ser ju också hur lite det är kvar i den här flaskan. Den här är magisk, just för att den blir glowy, den täcker lagom, den har SPF i sig. Bra för torrisar. Sen Luminous Silk har alltid varit en favorit. Alltså den här var nog den första foundationen jag hittade. För jag är så torr, eller var ännu torrare, som jag verkligen älskade. Just för att den lägger sig så fint. Man kan bygga vilket resultat man vill. Men den är lite mattare än vad den är. Även fast jag tyckte den här var glowy förut. Så att de här blir ju ännu mer glowy. Sen så älskar jag också Kajas BB Stick. Alltså den här är också så ultra lätt och bara går att bygga upp och blir väldigt glowy. Så den här är väldigt enkel att bara dra på och sudda ut i ansiktet. Så jag tänker att vi, jag tror att vi kör en liten blandning så får ni lite se lite olika. Här börjar vi köra lite Armani och jag har färgen 3,5 och som ni ser den smälter in så himla fint alltså. Och glöm inte halsen och ner liksom över öron, speciellt nu vintertid när man inte är så brun, när man inte ser solljus längre. Och sen så kör vi lite CC Nude Glow och det här är färgen Light. Och ja, smälter också in. Väldigt fint. Och sen har vi lite Kaja här i pannan.
Så som ni ser, man kan ju också mixa foundation, alltså utifrån vad man har för behov. Man skulle till exempel här kunna lägga en som är lite mattare, om det är så att man blir väldigt fet. Och så kan man lägga en glowigare här, där man ofta liksom blir torr och narig. Så att våga gå in och mixa foundation, även i färg, så att man kan mixa två olika. Ha en för liksom sommar, en för vinter, mixa dem däremellan. Det blir liksom absolut finast resultat. Nu tar jag bort dessa och går in med Make the Makes concealer. Den här älskar jag. Den är lätt. Den lägger sig inte liksom i torra linjer, så att den här är grym om man är torr också. Men vi går in med första frågan. Bästa budget varmluftsborste för bob korthår. Då tycker jag absolut den här favoriten som är från Babyliss. Den här är så prisvärd. Funkar grymt på kortare hår, men också långa. Och långa skulle jag säga mer om man vill liksom böja in topparna. Men på korta hår funkar den ju för att skapa volym. Den funkar skitbra på en lugg. Så man kan också köra den bara för att man kanske har en gardinlugg. Så kan det ju vara bra att ha den för det på morgonen. För en virvel bak på huvudet som är jobbig, så kan man ta den och använda den på det. Hur behåller man sitt bruna hår kallt? Det tycker jag man gör allra bäst med Ivo Fabuloso Cool Brown. Det är en kall, mörk inpackning. Perfekt för dig som har ett mörkare hår som blir varmt. Och vill du ha värme i ett hår så kan du använda en som heter till exempel karamell. För då får du lite mer värme. Sen finns det en massa olika typer. Men den för just kallt är grym. Här går jag in under typ kindben. Så. Och lägger. Och det här är för att skapa liksom lite kontur. Man framhäver liksom kindbenen lite mer. Med contouring gör man ju också det med mörkare. Men jag tycker om att ta en ljusare så här. Och sudda in. För att då skapar man också ett starkare liksom här. Och jag mistar alltid flera gånger mellan jag sminkar mig. För att då får man så mycket fukt hela tiden. Nu använder jag en dyr grip från Tata Harper. Men jag brukar använda mycket Kaja till exempel. Men det här är game changer. Har ni inte testat det här och blir torr? Så gå in lite så här mellan varven. För att då blir det inte kakigt. Det blir inte torrt. Nu ska vi gå in med bronzer. Och jag har ju mängder av favoriter. Men de senaste, Milk Makeup. Den här, den är väldigt lik Drunk Elephants. Den har en lite tjockare konsistens. Den ger en jättefin bronzy look. Så den här gillar jag att använda. Jag använder ju nästan bara krämprodukter som ni ser. För att jag tycker det smälter in så bra. Just när man har en väldigt torr hud. Den här lyxisen från Tom Ford. Den är verkligen värd sitt pris. Den är dyr. Men här i så hittar ni bronzer. Och en highlighter. Och de är så krämiga. De smälter in så bra. Jag tycker den är krämigare än den här runda från Chanel. Ungefär likvärdiga i liksom nyans och hållbarhet. Så att jag tänker vi testar båda dem. Så får ni se. Och här kom det en fråga om tips för en leave-in för självfall. Och då tycker jag den här vitamin B5 från Continu, den tycker jag är grym för att just trycka i sina lockar, låta det liksom självtorka in, eller att man använder en diffuser, alltså den här grejen på ett fönmunstycke för att liksom trycka upp lockarna. Och när man liksom ska föna ett lockigt hår så tänk på att vara inte aggressiv. Alltså ta låg fart på fönan så att det inte blåser runt. För att annars skapar man massa friss. Rör inte i det utan bara låt liksom fönen trycka upp det. Jag har ju också ett avsnitt på min Instagram om just lockigt hår. Och ett annat tips är att efter ni har använt den där leave-in-krämen, ta en mousse. Alltså någon typ av lockmousse eller volymmousse och krama in det också. För att lockarna ska bli krispy sen när de är fönade. För att då kan ni sen gå in och bara klämma på dem. Och då när ni klämmer på dem så försvinner krispet, men hållbarheten är kvar. Ni får gärna kommentera här under om ni skulle vilja ha en video för lockigt hår. Och
den här frågan om att man vill olja sitt hår men man använder ett sulfatfritt shampoo och om det funkar. Det man ska tänka på, det är att så här, sulfater, parabener och allting blev ju väldigt dissat av media. Alltså media lyfte upp det och var så här, det här är farligt. Och som slutkonsument blir man väldigt rädd för de ingredienserna, fast man inte har någon aning om vad det egentligen är. Sulfater och parabener är ingen fara. Det kan torka ut håret och det kan vara vissa som är känsliga mot det. Men det man ska tänka på är att sulfater till exempel är ju till för att rengöra håret. Och vi rengör ju fortfarande håret i sulfatfria shampoon. Och då är det ju andra grejer man har stoppat i istället som har en likvärdig effekt. Så att olja håret och inte använda sulfater är ju ingen fara, för att shampoot rengör ju fortfarande om du har liksom ett shampoo. Det är liksom ingen fara. Sulfater, då har man ju tagit något annat som rengör istället. Så att det är ingen fara, och med dagens liksom oljor och så, bara du använder bra grejer, så är det inga beläggningar som stannar på håret. Utan tvätta håret 2 gånger, använd gärna liksom ett detox-shampoo då och då. Finns ju jättemycket utan sulfater idag. Men som sagt, det är ingen fara, utan man ska mer ha koll liksom på bra produkter. Och man stoppar ju i andra grejer. När man tar bort ett ämne så stoppar man ju i något annat. Så då ska man ju vara medveten om vad det är i sådana fall. Och nu till min favoritrouge. Den här från Armani. Alltså den är så jäkla snygg. Speciellt nu när det närmar sig vår och sommar. Den här brukar gå in typ 3 sådana duttar. Och lite över näsan. Den här smälter bara in. Och sen så lämnar den ett så här lätt glowigt. Den här är ju väldigt rosa. Det finns ju massa olika nyanser beroende på vad man gillar. Jag gillar att lägga lite så här på näsan. Just för att man ser lite typ solkysst ut. Man ser lite mer uppiggad och fräsch ut. Så att den här är en jättefavorit. Och den räcker länge även fast den kan se liten ut. Ett annat tips är att krossa lite av sitt rouge. Blanda i det i en primer eller hudkräm. För att skapa ett sånt här krämflytande rouge utan att köpa ett nytt. Så det är något ni kan testa. Och i det här stadiet nu brukar jag gå in med lite puder. Bara under ögonen så här. Här använder jag Bioteris puder. Jag tycker att det är så nice för det återfuktar lätt. Och det håller sminket väldigt bra. Så jag går in bara lite så här. Här där det brukar släppa mycket för att man har kragar och så. Och sen så går jag in lite under ögon. Upp där typ. Och ögonlock. Det här är verkligen en grej. Om ni tycker att typ mascara faller mycket under dagen eller att det liksom klibbar, så är ofta feta ögonlock svaret till det. Så att gå in och matta till dem innan ni går på med mascara. Och här har någon frågat och tycker mina ögonbryn alltid är så fina. Tack snälla för det. NYX Thick It. Det här är en gammal trotjänare som är grym. Just för att den har fibrer så brynen känns tjockare. Den ger färg och hållbarhet. Den här är grym att gå in och forma med. Och ett tips om ni vill få extra hållbarhet, det är att ni går in i motsatt riktning också. För att liksom få på alla hårstrån. Och sen går ni upp med dem igen. För att då får man verkligen överallt på hårstråna. Och sen bara jobba in, forma det här. Ta bort lite produkt från borsten så det har en torrare borste. Och så bara gå in och jobba lite på brynet helt enkelt. Men den här är verkligen magisk för de allra flesta bryn. Speciellt om man vill att de ska bli lite större och ligga på sin plats. Sen är det ju så jobbigt att man har liksom en sida som är en bra och en sida som är en dåliga. Ofta har man ju det med håret på huvudet också. Alltså man har virvlar och grejer. Det här är min dåliga brynsida. Och den andra var min bra brynsida. Här är jag lite jobbigare just här fram. Så här får jag gå in och jobba lite extra för att få till det. Men som sagt, jag går bara in med en sån här produkt. Man kan ju gå in med en penna i det också och fylla ut där man inte har strån. Så det får man avgöra utifrån hur mycket. Men jag vill att de inte ska se liksom heltäckta ut med till exempel en skugga. Utan jag gillar när de är lite så här bryniga. Jag går inte jätteofta in med ögonskugga till vardags. Men den här
Armanis Eyes to Kill. Den är, jag länkar allting här under. Den här är superfin. Den har en del skimmer i sig, så man ska ändå vara bekväm med att det skimrar lite. Men den här är väldigt fin på ögonen. Och här brukar jag bara gå in lite så här i ytterkant och suddar inåt så. Bara så att man får en effekt. Här kan man också använda sin bronzer. Bara för att liksom skapa en skugga. Ett annat bra tips. Jag har ju lite hängande ögonlock. Då kan man också lägga en liksom i väcket eller vad man ska säga. Och sen så skuggar man den ovanför. För att få ut en mall vart man liksom ska hålla sig. Så då brukar man få en bra form. Och här kan man även lägga den så till exempel. För att skugga ut så att man inte får den för långt ner. Så att den här kan man verkligen använda till många grejer. Och tyvärr så är det inte möjligt att få en tid hos mig. För att ja, men det är något år sedan nu som jag slutade ta emot nya kunder. Just för att jag inte har den tiden. När jag håller på med sociala medier också så känner jag att jag kan inte längre kliva upp klockan 5 och spela in, jobba på salongen till 11. Det blev liksom för mycket, så att då behöver jag bara ta mina stammisar, de som jag har haft länge. Och sen så håller jag ju på med sociala medier den andra tiden. Så på måndagar till exempel så jobbar jag hemma med admin. Och sen så tisdagar brukar jag göra lite både och, så filma och vara på salongen, ja, lite beroende på. Och sen onsdag, torsdag, fredag är jag på salongen. Men tyvärr så har jag just nu inte möjlighet. Men det kommer ju lite tävlingar lite nu och då. Både här inne och på Instagram. Där man kan vinna en makeover. Sen går jag alltid in och böjer fransarna. Så det här, mina fransar skulle inte klara sig utan det. För att de är så raka. Så att det är liksom ett skämt. Tänk bara på att byta den här kudden ganska ofta på fransböjaren. Det är liksom, det är det, brynen och det, och typ lite glow på huden, sen skulle jag vara nöjd. Och den här Lancôme Idol mascaran är också sinnessjukt bra. Den vann Beauty Award förra året, och jag förstår verkligen varför, för att den är så sjukt bra helt enkelt. Vad säger du om att färga håret hemma själv? Jag säger nej. Till det absolut mesta. Jag vill inte att man bleker håret hemma. Jag vill inte att man ljusfärgar håret hemma. Är det så att man är mörk och ens frisör kan berätta vad man har liksom för ton i det. Till exempel Vella säljer ju massa av sina toningar ut till kund. Alltså vi hade det på salongen jag jobbade på i Övik. Där hade vi såna Vella-toningar som vi sålde ut till kund. För jag vet ju då min kund har en 6-0 som är 6-natur till exempel. Eller om det är choklad i den eller vad det än är. Och då kunde jag sälja med en sån för att de kunde fräscha upp i utväxten. Så har man en frisör som har bra koll så kan man ju fråga och ha med någon sån toning och färga hemma. De är för övrigt väldigt bra, så Vella har såna toningar. Med toning så betyder det inte att det bara rinner ur sen och att man återfår sin vanliga hårfärg. Utan toning är ju bara en lättare färg, men den sitter fortfarande i håret. Så att det är inget som bara åker ur. Så var försiktig innan man färgar det hemma. Och sen tänk en extra gång, för att ofta kan det bli grönt, det kan bli rött, alltså, det kan bli så mycket. Och då måste man ändå gå till frisören, och då har man lagt massa extra pengar. Så att som sagt, är man mörk, hitta en mörk färg som funkar, lägg den bara i botten, rådgör med din frisör. Nu ska jag avsluta med lite läppar, och jag tar Fairy Tale Dream från Makeup Store. Herregud vad jag använde Makeup Store när jag var yngre, det var liksom min största dröm. Den här Fairy Tale Dream är så snyggt rosa. Lip Maximizer från Dior, bara för att jag gillar glosset och att den lite så där plumpar läpparna. Och många frågor kommer om nioxin och hur man ska använda det, om man kan använda det när man varit gravid och så. Börja gärna ganska snabbt använda det. Mina kunder brukar använda det under tiden de är gravida. För att liksom maximera, eller direkt när de har fått barn. Och sen, ja men den kickar igång. Så att använd den,
Kör lite såna här, de har ju boostande serum också. Kör det i vikarna till exempel, där man ofta tappar hår. Det funkar jättebra. Funkar nioxin på en kille som har blivit tunnhårig på en fläck? Nej. Alltså, det är ju tyvärr den bittra sanningen att när man har fått det liksom fläckvis och så, är det oftast ett ärftligt håravfall, då kan man inte göra något annat än hårtransplantation. Så att då är det i sådana fall det man får göra. Men som kille så kan man ju börja med nioxin tidigare för att den ska kicka igång håret och hålla hårstrået så länge det bara går. Så att hade man börjat innan så kanske man får lite längre hållbarhet. Men det kommer åka av ändå om man har ett ärftligt håravfall. Så att tyvärr så är det bara att göra en hårtransplantation i sådana fall. Och vad man gör åt yttorrhet, pila. Pila huden, återfukta huden. Alltså det är just det här peelingsteget jag tror många glömmer. Så jag gillar till exempel mandelsyra för att liksom pila på kvällen och sen så återfukta hela tiden. Så att bli bättre på att våga pila ansiktet. Inte såklart för mycket med syror och så, men våga pila det för att ni får verkligen sån stor effekt av det. Nu ska jag börja plocka ut det här håret så ska ni få se hur det blir. Alltså, look at this vavavoom hair. Alltså, åh, jag älskar verkligen heatless curls. Alltså, värme absolut när man ska göra det snabbt. Men det här är också har bara suttit i liksom 45 minuter, typ. Det är otroligt. Och sen, i med en av mina favorittextursprayer, Andan från Amika. Spraya in det underifrån så här. Får man extra mycket svall. Alltså jag älskar verkligen det här när det blir sånt här. Jäkla härligt svall alltså. Hörrni, tack snälla för att ni tittade. Jag hoppas ni tyckte det här var roligt. Och bara få hänga med lite i en Get Ready With Me. Svara på lite frågor. Ni får jättegärna kommentera här under vad ni skulle vilja se här inne framöver. Så skulle jag bli jätteglad. Och att ni följer mig på Instagram. Där jag också heter Hair Talk by Emily. Och att ni prenumererar så att ni ser när en ny video släpps. Ta hand om er nu så ses vi snart igen. Puss och kram!